Okej, detta är liksom då ett meme. Så här om, ja, han är ju helt förvirrad och tror att det där är något helt annat än vad det egentligen är. Så, ja, då kan man ju ta och sätta här, exempel, en bild på en buss, eller bussplats så här, där man sitter, bussäte. Ja, och så skriver man, är detta ett ställe som är meningen att lägga sina väskor på typ? Det är ju verkligen inte meningen att man ska göra det, men man gör det ändå. Typ där, is this a pigeon, står det. Och då kan man ju ta och sen göra det här Toy Story Grace. När det är, han säger, there is a snake in my boot. Ja. Och då kan man göra det så här. Ja. Den här. Han är med i en reklam där han säger, it's free real estate. Ja. Så då är det liksom som att ormen här tror att den här skon är ett gratis hus för den att bo i. Som från Toy Story, va? Ja. Ja. Och sen om man gör detta ännu mer avancerat, då är det så här. Det är lite mer, ja, ett meme från när en orm har ätit en sko. Så då är det istället för att ormen flyttar in i skon, så är det skon som flyttar in i ormen. Ja, okej. Och det går ju ännu mer avancerat med att man tar Solid Snake från Metal Gear Solid istället. För då är det liksom, ja, ännu mer avancerat meme liksom. Ja. Och så var det med denna bilden. Ja. Ja. Tack och hej för att vinka.